välkommen tillbaka till Bedrock SMP. Här kör vi på våran lilla Minecraft-server där det är jag och Jinx och Kevin och några andra som vi aldrig ser här inne. Men jag tror att det är några som har gett upp faktiskt, jag vet inte. Alla, vi får avsnitt och ställa på att bygga ett karthus. Och jag kom på en ny idé. Här är min idé, här är jag, hej, jag heter Davan. Min idé var ju faktiskt här att sätta det i golvet istället. Så det kan man gå upp och så kan man, för att man vill ju liksom titta ner. Det är som att varför jag alltid flyger upp i luften. Det är ju för att kunna se en helhet över hela världen. Så det är så jag gör nu. Jag har fått ut 4 kartor här. Och jag tror att det här blir en ganska bra storlek på det. Det behöver inte vara så jävla detaljerat. Jag hade ju först tänkt att jag skulle zooma ut på det här då. Man kan lägga ihop kartor runt en karta i crafting griden. Då får man liksom en utzoomad vy, så kan man gå och dra upp den igen då. Men jag tror att det här blir bra faktiskt. Och det jag ska göra nu är att ta med den här. Vi ska åka bort, inte bara en utan 2 block bort från den. Vi ska se om det är möjligt. Vi ska ju faktiskt, nu ska vi se, vi lägger den där. Ser vi då att jag är där nere. Så vi flyger iväg hit. Ser vi att jag borde dyka upp. Här är ju båtarna, precis. Så om vi drar iväg hitåt. Så läser vi in en ny karta här. Typ här uppe. Nice. Och vi då landar. Byter ut den kartan. Och flyger vidare. Och så läser vi in en till. Där. Då får vi nästa. Coolt. Då drar vi tillbaka. Och så sätter vi ut de här kartorna och ser hur det ser ut. Jag får inte ihop det här. Trodde du skulle... Nej, vänta nu. Nej, den ska ju vara där. Här ska den vara. Och den ska vara där. Så, nu. Nu, där ja, titta. Nu får vi ihop det. Inte alls. Där, okej, okay, så. Kolla. Det här ser ju fan coolt ut. Det är som att man skulle ha som ett litet strategispel. Så kan man gå klicka ut orcher som går här. Zug, zug, säger de så. Gladok. Och så hugger de lite trä. Och så blir det jättebra. Det blir ett jävla jobb det här att få ut alla kartor. Behöver vi fylla ut hela skiten här. Oh my god, okej. Okay. Vi tar med oss den här och så går vi neråt. Ditåt blir det. Nu kan vi också se att, nej, den löser inte upp som jag hade tänkt. Eftersom jag gjorde en glowing frame. Den bara lyser upp i bakgrunden, blir ljusare. Men den lyser inte upp som att jag skulle ha en fackla så här. Vilket jag borde sätta ut lite här så att det inte blir så jättemörkt egentligen. Pretty, pretty cool, eller hur? Eller? Blir det fint? Ja, jag tror det. Kan jag zooma in? Nej, det kan jag inte. Kan jag zooma ut? Ja, det kan jag göra. Ja, det är bra. Jo, men så här är det. Jag har kommit ganska långt här. Jag har fått med ganska många detaljer. Jag tror att man ändå vill få med den stora helheten av vad vi har byggt. Det här ser ut som en fotbollsarena för övrigt. Men det här är ju villagerhusen. Där det inte längre... Oj, förlåt. Där det inte längre bor några villagers... förutom de som är tillfångatagna. De som är slavar där man, som man byter grejer med. Så alltså det var ett mer tedious work än vad jag tänkte här egentligen. Jag ville ju komma igång och bygga själva huset. Men det här kommer ta tid att bara samla kartorna, känner jag. Jag har inte tänkt på det först nu. Men titta här, man ser att det är en båt här under vattnet, det är lite coolt. Kan man se det på ett annat ställe här? Borde man kunna göra när man väl drar ut. Om man gör en stor karta över vattnet och bygger på en båt. Fan vad coolt egentligen. Man gör det som ett piratskepp. Och har liksom deras loot. Man kan sätta ut banners också. God damn, det skulle vi kunna göra. Åh, vad kul. Man döper om en banner och sätter den där. Sen tror jag man högklickar med kartan på den. Då kommer det stå. Ja, det måste vi göra. Om vi tar den här. Är det här mitt hus? Mitt hus är ju faktiskt... Ja, men det är det. Men se luckan till vänster. Vi gör det. Vi provar. Så om jag fattar det rätt så sätter man ut den. Man högerklickar med kartan på den. Och då står du på UFO-6M där. Oh my god! Om jag tar bort den här, står det fortfarande kvar. Hoppas det. Nej, det gör det inte. Det måste vara en band. Okej, man får gömma den där under då. Man får gömma den på något vis. Kan man sätta upp den här? Inte på den kanske, men jag satte upp den där och högklicka på. Då står du, ja, perfekt! Det där är jättekult. Så vi nu springer tillbaka hit till kartrummet och så sätter vi ut den här tillbaka där då. Då står det faktiskt du får sexan där.
Mind blown. Det här är ju en jättebra grej. Nu måste vi mäta, vi måste kolla här. Det här är väl pappersbruket. Vi måste titta. Den blå, vi åker hit och tittar. Är det här inne? Här är det. Ja. Hur ser det ut här på taket? Det är bara grått. Men det är också blått där, så det är den bakom norr om den blåa. Där, den här byggnaden är pappersbruket. Så här är ingången till pappersbruket. Så vi tar den här. Och sen tar vi den andra bannan som heter pappersbruket. Sätter den här borta. Lite hemligt. Vi kan sätta den liksom på insidan kanske. Så ingen märker att den är där. Typ där. Och sen kartar vi den. Och då står det pappersbruket. Fy fan vad bra. Det är fantastiskt. Kan man sätta ut vart alla bor liksom. Kolla. Det är lite mindre text för att det var så långt tror jag. Men det här är ju ascoolt. Oh yeah. Kolla Whippets jäkla tempel som sträcker sig här med en lång väg. Och han statyer här. Det här är jättekult. När han sen bygger de här fyra statyerna som är kvar, då måste man ta upp kartan, åka dit liksom och bygga om den igen. Man ritar om den helt enkelt om man bara är på stället då. Nu är det inte jättemånga kvar här. Undrar om jag ska bara beta av dem lite snabbt. Vi ska ta den där kartan. Och sen ska vi åka två vänster från den. En neråt och en tillbaka. Så två vänster. Och ba, nej, vänta. En tom. Det blir så här ibland. Jag fattar inte varför den är tom. Jag är ju där och laddar upp det, men ändå tomt. Så vi åker tillbaka. Men kolla här, jag fick ändå tre stycken här. Pop, pop, pop. Får vi fan... Jag får flyga tillbaka till den här kartjäveln då. Vart fan är den? Den är nord... Nej, syd... Syd. Ja, jag flyger. Jag kör. Här laddas det upp. Titta, det här... jag var ju här och laddade upp det. Men ändå så gjorde den inte det. Ah, ja. Let's go. Nu är den klar i alla fall. Nu är det inte mycket kvar. Det var sista raketen. Jag har gjort om en stack nu. Får vi ta... Fixa mer. Jag måste upp i mobfarmen lite mer och fixa gunpowder. Och pappersbruket! Det vet vi var det ligger. Då har man glömt bort det. Ja, men då kan man gå till kartan och titta här. Så står pappersbruket. Ja, visst. Men den där sätter vi där. Så. Titta vad fint. Det här blir ju så jävla coolt. Om man hade haft den ett steg ner så skulle man kunna haft glas över. Men då skulle man också fått de här fula ränderna komma på. Så det här blir nog bra. Man får bara inte peta på de här kartorna. Så kommer det bli jättebra. Ska det vara ett A här? Ja, det ska det nog. A som i arkad. Just det. Det är en arkad där borta. Nu är det bara 6 stycken kvar. Sen är det fan klart. Sen kan jag bygga själva byggnaderna runt. Pappa! Så! Titta, oh, vad det här? Det är ju... Ja, men det är ju svampskog. Ja, tja. Det var inte farligare än så. Här ser man också då hur Kev har kämpat mycket med... infrastruktur. Han har försökt få det att se ut som någon typ av järnväg här som är Create. Fast den används inte. Han gillar att bygga vägar och hus. Och funktioner är en del av dem. Men bäst bara vägar och hus. Och det ser så jävla bra ut. Man ser liksom att det här är hans område här. Och så har jag det här lilla med ett får. Ett jättefånigt får. Hur som helst, nu är det inte mycket kvar. Nu är det bara de här fyra plupparna kvar. And just like that. Puff! Titta! En hel stor karta. Så jäkla mäktigt. Det här måste vi applådera för. Applåder åt mitt fina bygge. För nu är vi egentligen klara med själva kartdelen. Och då kan jag lämna det åt sidan. Och så skiter vi där, för det var skittråkigt. Det var tråkigast ut på länge. Nu ska vi ta bort den här väggen tror jag. Och så ska vi kolla ut hur vi ska bygga en byggnad av det här. Vi får göra Kev-style. Vi får sätta ut lite pelare. Och en ram runt. För jag har lärt mig det bästa. För jag som sagt, jag ska bli som Kev. När jag blir stor. Du ser bara ut det här golvet som jag la i förra avsnittet. Då la jag ju ett schackrutegolv här. Det ser man ju inte nu. För att det är helt upptäckt av kartan. Men jag tror att det kan bli bra ändå, hörni. Vi kan nog fixa det här ändå. Så nu vill vi ju kanske bredda ut det här två brett till. Åt alla håll kanske. Så det blir ditåt och ditåt. Då har man lite mark att gå på. Jag tror det blir bra. Så lite andrum.
Då får det här bli någon sorts ingång, tror jag, till hela eländet. Och sen har jag gjort det här golvet som går runt. Det här tror jag kan bli bra. Vi skulle kunna sätta också i hörnen istället för de här, så skulle man kunna ha någon lysande grejer. Till exempel så kan man ju ha magmablock här som lyser upp. Och så, fast det, jag vet inte. Redstone-lampor kanske bättre eller något annat. Vi kan titta vad vi har. Vi skulle också kunna hänga typ lykter över. Sådana lanterns som man gör med järnnuggets skulle man kunna hänga över här när man väl har gjort ett tak och sådär. Men jag funderar på om jag först och främst bara ska försöka göra själva ramen till huset. Åh, ramen. Gud vad gott det vore att äta ramen idag. Då har Kev lärt mig det här med blockpaletter. Ja, och även en annan YouTuber jag kollar på har faktiskt också lärt mig det här med blockpaletter. Det är att man kan göra någon typ av textur så här som gör att det urskiljer sig lite bara. Så det behöver inte bara vara samma block som man bygger ramar och väggar så av. Utan man kan använda sig av, ja men till exempel här, det har liksom vittrat lite på väggen så att säga. Och man kan även hänga lite vines kanske där för att få det att se lite mysigare ut. Vi har gjort en tre block hög dörr också. Det är för att det är trapdoors här. Så det här ser lite mäktigare ut än att det bara är två dörrar och sen liksom tak här. Så då får man lite mer öppen yta. Det är ganska coolt. Så på insidan, eller på själva ramen, så tror jag det blir så här. Och jag tror att det kommer se ganska coolt ut. Man går in här. Ja, nu ska vi bara sätta ut det lite texturerat, så att man säger. Så man kan texturera lite. Vi kan göra den, tar vi bort. Den och den. Den och den. Kör lite random bara. Det kommer bli bra, tror jag. Förhoppningsvis. Förhoppningsvis så blir det bra. Jag tror det i alla fall. Sen vet jag inte, ska vi ha glas? Där kanske. Ska vi ha en pelare upp här kanske? Och sen kör glas på varsin sida. Skulle man kunna göra. Det kan ju gå. Vi tar den också. Och den. Den och den. Och sen blir det bra. Så där. Titta. Nu är det bara den här raden kvar också. Just det. Den och den känner jag var rätt. Man får känna, man får smaka lite. Man får liksom bara smaka hur man vill göra. Och då tror jag det blir rätt om man gör inte så där, men så här. Och där ska vi faktiskt ha en sån liten knubbo. Så. Det är bra. Nej, det här blir varannan. Det blir inte bra. Nu är det bra. Nu, nej, det här känns inte bra. Nu känns det bra. Det blir ju bättre när man texturerar så där på det här viset. Det blir ju så mycket bättre. Fan vad coolt. Jag är jättenöjd med kartan här. Det har tagit mest tid att sätta upp de här. Och flyga runt i världen. Men nu har vi det. Och sen vill man sätta ut såna här banners. För att sätta ut såna grejer, så kan man göra det. Nu vet vi att ingången till pappersbruket är där. Jag bor där. Jag har ingen koll på vart Whippy tar sitt hus nu för tiden. Han har ju rivit bort det. Det var ju ett hus där. Sen hade han en underwater basement hade han där. Nu har jag ingen aning dock. Jag vet inte vart han håller hus. Bor han i sitt tempel? Ingen vet. Ingen har en jävla aning om vad som händer. Men det här blir bra. Och texten blir faktiskt rätt håll också. Om man kommer in så här och tittar runt, så kan man zooma in, så ser man att texten går åt rätt håll. Men inte om man står här. Då blir det upp och ner. Och det är inte bra. Ja, det här blir nog ett framtida coolt bygge. Jag tror att eventuellt jag behöver lite hjälp av Kev. Eller bara titta hur han har gjort här. Jag gillar som sagt hur han har gjort sina 3D grejer. Och jag försökte göra lite på framsidan här. Lite likt där, så att det liksom går in så här. Och även de här tillför ju som en liten 3D-effekt också. Precis som vi gjort på luckan här bort, ska vi titta. På luckan har jag faktiskt sagt trapdoors också. För att det ska bli någon typ av 3D-effekt då. Så det, man ser ju att de här, den här 3x3-grejen här, kommer smälla igen i hålet här. Och då kommer det liksom bli helt lufttätt. Man ser ju det. Och här bak är det ett stort jävla hjul som man drar i. Jättekult. Tack för att du hjälpte mig med det där. Nu tänkte jag gå och äta lite lunch. Och den här videon vet jag inte hur lång den blir. Det blev ingen timelapse och skit i den här. Men mycket flygande blev det i alla fall. Herregud vad jag flyger runt. Åh, en timme har jag spelat in där. Ha det bra. Vi ses en annan gång. Bye.